Hallå där och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Den som skrattar förlorar. Han är tillbaka. Skämtmästaren. Gött att se det här igen. Härligt att ha det här egentligen. Känns det bra? Det är som vanligt, det är fruktansvärt roligt och pirrigt är det också. Man vet inte vad som kommer riktigt, men det är förbannat roligt. Ja. Nej, vi ska nog ha en härlig stund. Ni vet vad ni ska göra. Ge oss en tumme upp om ni tycker det är kul att vi har Glenn här. Och prenumerera för tusan på Newplay så ni inte missar när vi släpper nytt. Slutshotat! Nu kör vi igång. Vad sa italienaren som inte lyckades sätta punkt? Vad fan, kolon! Ja. Där är det. Det är jättekul. Ja. Ja, det var kul. Vet du världens mest deprimerade fiolspelare? Kalle Moranus. Den var rätt bra. Ja, den har någonting. Ja. Min kompis blev skitförbannad på mig när jag luktade i hans systers trosor. Jag vet inte om det var för att hon hade dem på sig eller för att hela släkten var där, men det förstörde i alla fall totalt stämningen på begravningen. Den var kanske var lite för jävlig, men den var rolig ändå. Den hade jag inte räknat med i slutet. Vad fan är Niklas? Han ligger i kistan. Sniffar satan. Lite dålig fil ut. Det är inte läge nu. Det tar bara någon minut. Sen är jag klar. Ja. Det kan man se. Mitt under begravningen bara locket lyfts. Kommer han ut där? Torkar av sig på tiden. Ja. Vilket dubbelnamn är vanligast bland kvinnliga glasmästare? Rutan! Rutan! Ja, det är klassiskt dubbelnamn. Ja, visst, det var ju ett par gånger. Rutan! Det var kul. Kul för att det var så jävla dumt. Jag blev våldtagen i fängelset. Min farbror tar Monopol lite för seriöst. Ja, det kan vara lugnt, säger jag. Arre jävla. Kunde du inte så här betala 1000 spänn för att ta dig i knipa? Slå en tvåa bara nej, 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 nej. När hunden hoppar till fängelset, då är det bara rätt ner med brallorna. Vad har en troligen svinful person och Nils van der Poel gemensamt? Oskuld. Oskuld, ja. Herre jävla. Det var skitbra. Innan vi går vidare så ska vi snacka lite kalsonger, Glenn. Oj då. Wow. För det är så här att vi är sponsrade av Comfy Balls. Så här har du två par kallingar som du kan ta med dig hem. Tack så jävligt mycket. De här är använda så... Ja, jag förstår. Jag såg lite brun rand där. Grejen med Comfy Balls är att de är liksom lite... De är, man kan säga att de är gjorda på ett lyxigare sätt alltså, än vanliga kallingar. Jag har faktiskt aldrig haft på mig ett par skönare kalsonger och jag använder nästan bara Comfy Balls nu. De är helt otroliga. Det är som att man har en BH för paketet typ. Alltså, det, så är, ja, det är så omslutet och fint. Ja. Som är tryggt känns det. Ja, det gör det. Ja. Och nu är det så här va, att Comfy Balls kör 35% rabatt på hela sajten. Och med koden SKRATTAR så får man ytterligare 5% rabatt när man checkar ut. Så det blir ju typ över 40% på allt. Ja, det är otroligt.
Klicka in er via länken här nedanför och ta del av det här supererbjudandet innan det tar slut. Det kommer ni garanterat inte ångra. Och framförallt inte era paket, va? Är det verkligen? Tack, kom för oss. Vad heter Asiens minsta människa? Liten! Jag får tvungen att tänka efter det på gången. Liten! Ja, ja, ja. Oj, fan vad basic! Liten! Liten! Fan vad dumt. Det är ett A i liksom kinesisk skämt. Vet ni varför befolkningen är så stor i Kina? Nej. Alla kondomer är ju för stora för dem. Jag har aldrig sett en kinesisk kuk. Jag har aldrig haft någon kines i lagerna för man har spelat den. Tobbe har sett någonting. Ja. Det är nere i Xinjiang. Har du inte frågat honom då? Nej, det är lätt den första frågan man ställer. Där kommer det inte jul. Så! Hur var det? Utan språket. Ja, ja, men då? Ja, men du vet! Jag har hört talas om han Li Ten. Den kan inte vara stor. De kukarna så rätt risig ut antagligen. Ja. Ja, det var kul. Varför är det så svårt att tävla mot en ko? Mot en ko? De äter ju poängen. Den var jävligt bra faktiskt. Den var lätt att komma ihåg. Lätt att fatta. Men du jävla. Varför är det så svårt? Den måste man komma ihåg. Alltså, för fan. Vad heter svensk amerikanen som säljer så bra knark? Brad Roger. Eller bra droger, det får man säga vad man vill i det läget. Brad Roger. Brad Roger är klassigt. Det är okej, jag skämtade inte för det. Nej, för jag sa det andra. Ja. Alltså skämtet är ju kanon. Ja, det är asbra. Brad Roger. Ja, det är kanon. Ja, bra. Vad är det värsta man kan känna under en prostatundersökning? Två händer på axlarna. Ja, det var det naturligtvis. Vad fan kommer inte på det nu? Vad skönt det är. Du får hoppas att det är en kines som gör en dryck. Annars blir man rent uppborrad. Så störd i ditt huvud. Oh, du menar det är ni? Inte alls. Skräcken när man känner det där på axeln. Men nej! Åh, oh, just det! Det är liten! Ja, det är liten. Det är lugnt. Kör på. Doktor Liten. Ja. Ja. Ja, men då var det färdigskämtat för den här gången. Vi hade rätt kul, va? Det är som vanligt, det är världsklass. Jag kan inte säga annat, för annars ska man lite tacka nej. Eller så kan jag tacka jag varje gång. Tacka nej. Det känns som vi blir sämre och sämre på att hålla oss. Men det är en liten extra krydda när vi har det här, måste jag säga. Ja, ja, men det var roligt att höra, för jag tycker det är skitkul att vara här. Liksom. Det är för gyllig tillvaro. Ja, men det är vackert att höra på något sätt.
Ni vet vad ni ska göra. Ge oss en tumme upp på det här klippet om ni tycker det är kul att vi har Glenn på besök. Och prenumerera för tusan på Newplay så missar ni inte när vi släpper nytt. Nu ska vi... Trevlig helg och tack för idag, va? Ja. Ha det gott. Ha det så gott.